Ulf heter jag. Tack ska ni ha. Fantastiskt att se så många härliga, positiva ansikten. Ni utstrålar intelligens och hjärtevärme. Det känns fint. Ja, men så är det. Vi har börjat det här väldigt bra. Vi börjar den här showen väldigt bra. Boogie Woogie är ju en musikstil som kom upp under 20-talet. Det är en kombination av väldigt rytmisk blues och ragtime. Och den heter Boogie Woogie därför att basen låter det. Det är onomatopoetiskt. Har ni det på danska? Onomatopoetiskt. Säger man så här? Bra. Det är inte alla som känner till det. Men basen låter som vänsterhanden. Eller namnet. Och då ska jag spela en boogie här. Och den går i medeltempo. Alltså på danska medelfart. Ja, här kommer den. To my own.